Idag så sitter jag och Chloe inne på Chloes rum. För vi ska idag visa en docka. Ja, vad fint håller dockan, Chloe. Så här är det, den här videon är i samarbete med Baby Alive och Hasbro. Så att vi ska idag leka med en docka. Och det är inte vilken docka som helst. Den här dockan. Det är den här dockan, ja. Din lilla syster. Mm. Chloe vill ju jättegärna ha en lilla syster, eftersom att du är lilla syster själv. Men vi har ju ingen... Jag är ingen lilla syster. Ja, du är lilla syster till Hailey ju. Ja. Ja, så du är minst. Men nu har vi ju en till lilla syster. För den här dockan kan man ju säga, men det är ju bara en docka. Men den här dockan, Chloe, vad kan man göra med den? Man kan mata den. Man kan mata den. Mm. Kan man byta blöja? Mm. Kan man sjunga för den? Mm. Och natta den? Mm. Alltså, hela tanken med den här dockan, Baby Alive. Den här kan man ta av. Man kan ta av och ta på en pyjamas. Mm. Men hela tanken är att den ska illustrera hur det är att vara förälder till ett litet barn som kanske behöver... Kanske lite nagellackad. Och också kunna mata den, byta blöja. Ska vi ta på en blöja? Ja. Ska vi göra det? Ska vi lägga ner den på golvet här då? Försiktigt. Vad ska man tänka på när man lägger ner en bebis då? Ska man lägga den... Hur lägger man den då? Så. Så. Då ska jag byta blöja. Ja, ska du lägga henne ner då eller? Kanske huvudet så. Ska jag ta fram... Då får man, kan man ha, köpa såna här... En sån här. Vänta. Där. Och då är det liksom... Ett blöjpaket med 6 blöjor. Jag har öppnat här. Du har öppnat lite, ja. Du ville så gärna öppna. Så. Oh, alltså Chloe. Oh, du har sett så söta blöjor. Ska vi se om du kan sätta på den blöjan där. Mm. Nu är du mamma till den här lilla dockan. Mm. Det är bia. Men den var ren. Inget bajs i, va? Inget bajs. Då. Då. Den håller i den här. Ja, ska jag hålla så? Det är inte så enkelt att vara mamma, det. Mamma, hjälp. Ska jag hjälpa lite? Jag kan visa första gången. Kan du göra det sen själv? Tror jag. Om vi lägger dockan åt mitt håll. Så lägger vi rumpan där. Mm. Och så, vi ser om vi kan få upp de är lite stela benen. Sätter man ju upp armarna lite. Säger hon det. Man säger Google. Vad heter din docka då? Hon heter Emma. Emma. Kolla, då släpper man på den flärpen. Mm. Och sätter där. Mm. Ska vi se om du kan släppa på den andra flärpen. Ja. Så, och så drar man. Vänta lite, jag ska bara... Så! Titta! Nu, vill du inte dra henne i håret? Då får hon ju ont. Mm. Men du, ska vi ta på lilltjejen lite kläder igen? Hon måste ha lite mat. Vill hon ha välling då? Vi tar på henne först då, så får hon välling sen. Mm. Ska jag ta på den? Fin. Idag är det väldigt, väldigt varmt, så då passar det bra att ha en sån här god sommar. Och, men han fixar lekstuga. Åh! Oh. Kan vi gå ut och leka med dockan i lekstugan sen kanske? Mm. Kan hon få sova middag där ute? Mm. Nu ska vi se. Det ska vara bak. Men Chloe, nu är vi... Vad heter dockan? Vad heter tjejen? Emma. Nu tror jag Emma vill ha lite mat. Mm. Och då tänker jag att då kanske du ska ha henne i knät. För oftast när jag ger mat så håller jag så. Men om du sätter dig där så kan jag... Du tar vällingen där, ja. Då har man... Ja, du ska få. Ja, men sätt dig. Du ska få dockan. Du ska få lilla Emma. Om jag håller den. Ja, men så du kan hålla henne först. Håll henne så. Så, ja. Vänta lite. Ska vi se. Håller du runt huvudet nu? Och håll under. Under nacken kan du hålla. Så. Och så tar du den. Nu är den här ifyllt med vatten. Och nu när den dricker så kommer den kissa i blöjan. Dricker hon? Tror du nästan man får hjälpa henne så här lite så? Hon var jättetörstig, Chloe. Kanske vi ska lägga en liten sån här god så också. Mm. Så
att allting om den här dockan hittar ni nere i beskrivningen. Men det som är lite gulligt är att... Nej, nu måste jag hålla... Oj! Håll i henne. Nu får ju Chloe testa på att vara lite mamma-roll också. Jag tänker att om man väntar småsyskon och man har en storasyster som ska bli storasyster eller storebror, så är ju det här... Jag ska bli henne! Är det blött? Mm. Det är alldeles blött att bli här ju. Mm. Har hon kissat? Ja. Men hon får dyka upp det där då. Så kanske vi ska ta och byta den. För det är inte gott om kissig blöja. Mm. För då kan man ju ha både att det kommer en lilla syster eller lillebror. Men så kan också stora syskonet få lov att vara mamma med. Eller pappa. Man kan ju faktiskt vara pappa också. Nu refererar jag som att jag har två döttrar. Men det här är ju lika rolig leksak om man ska bli storebror, såklart. Jag tror att du kanske ska rapa henne lite. Ska du lyfta upp henne lite? Och så buffa henne mot axeln så. Mot dig så. Inte hålla den på halsen. Om du håller henne så, så kan man slå lite på rumpan så. Så kanske hon rapa. Du, nu drog du nästan att blya. Men du, Chloe. Jag tror vi får kolla så att hon har kissat. Vi får lägga henne ner igen då. Åh, lilla gumman, hon var hungrig. Vi lägger henne så. Åh! Ser du om den är blöt? Mm. Den är alldeles blöt! Då har hon kissat jättemycket. Hon var jättekissenörd, lilla Emma. Mm. Ska vi sätta ihop den här och ta på henne en ny blöja då? Mm. Gör man så, och så, och så, och så, tutt, och tutt. Så har du, eller kan man slänga den? Nej, man ska lägga den där. Okej, okay, lägg den där då. Den är blöt. Blöt. Nej, ja. Vill du sätta på den nya blöjan? Jag måste ta av henne så. Nej, ta inte av henne klänningen igen. Den kan vara, man kan ta upp den så. Men jag ska ta blöjan. Man ska ta rumpan. Jaha, okej då. Men nu ska den inte vara här. Den här blöten. Nu är den torr. Mm. Lägger den. Jag håller den här. Den är bara väntad. Men ska jag lägga den så? Ska man den lägga? Nej, den låg rätt. Lägg den på andra hållet. Vänd på dockan. Nej, vänta. Så får du först fälla upp den emellan. Vad ska jag nu? Så då. Jag skulle göra det. Ja, men gjorde bara så den satt fast där. Så. Nu har hon på sig sina kläder. Ska du bussa lite med henne nu då, så hon somnar? Vinterbänning! Vet du vad du kan göra, Chloe, om det är lite varmt sån här dag? Men ska du fälla vatten i den här? Alltså, ska du ge vatten i den också? Mm. Ja, där kan man ju lägga i lite mat. Kanske hon bajsar. Chloe, ska vi testa och se om hon bajsar? Ja! Ska vi lägga i mat i denna? Som man fick med. För man fick ju med en sån här. Päronpuré. Och, som vi ska lägga i vattnet. Jo. Och så ska det bli mat. Ja. Jag häller inte ute. Nej, det gick bra. Så sätter vi denna. Tada! Lite grönsakspuré. Ska vi se om hon är sugen på det nu då? Mm. Ja. Vänta lite. Kom, Chloe. Här får du skeden. Om jag håller i den så. Så är det lättare att ta lite i kanske. Ta lite grann bara på skeden. Åh, tyckte nog det var gott. Då kan hon få mera. Åh, oh, gott. Det är lite kul, Chloe, när man kan ge någon så här riktig mat, liksom. Mm. Oj. Men det här var jättebra, men den här blir
ser ni blött. Mhm. Bäst vi kollar vad det är i då. Mm. Får lägga ner på filten tror jag. På där ja. Du behöver inte ta av den, du kan bara lyfta upp den tror jag. Men nu ska jag ta av den. Så, ja, men nu kan du ta upp fläpparna. Jag är jättenyfiken att se om hon har bajsat. Vi får se. Oj, hon bajsar. Titta, hon har ju bajsat jättemycket ju. Mm. Får man ha våtisar till det kanske? Ska du hämta lite papper? Ja. Ska du hämta på toaletten? Nej, du ska göra det. Ska jag? Mm. Okej. Okay. Bajs på handen, Chloe. Mm. Ugh. Ja, jag hämtar papper. Inka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Fjärran lockar du min syn, likt en diamant i skyn. Som ni ser är det en väldigt, väldigt rolig leksak. Jag tror att väntar man ett småsyskon så är den här dockan superbra. För att jag minns i alla fall när Hailey var liten, eller Chloe var liten. Och Hailey, jag skulle amma eller jag skulle byta blöja eller vad jag skulle göra. Så var det såhär, åh det tar sån tid, det tar sån tid. Ska de ha en egen docka och greja och dona medan man håller på med den lilla i familjen. Men Chloe, ska du ta med lilla Emma ut på en promenad? Med den rosa vagnen. Ja, med den rosa vagnen. Men det var jättekul att testa den här dockan. Och är ni sugna på att köpa er en egen så har ni en länk i beskrivningen. Är det några frågor så får ni ställa dem. Mamma Chloe. Ha det så jättebra. Tack för att ni tittat. Hej då! Kan du vinka också där?